Learn Swedish with mini podcast. Swedish LGBT rights. Sverige har en av världens bästa lagar för HBTQ-personer. HBTQ står för homosexuella, bisexuella, transsexuella och queera. Homosexualitet blev lagligt i Sverige 1944, men det klassades fortfarande som en sjukdom. Så 1979 ringde flera personer till sina jobb och sa att de var sjuka för att de var homosexuella. De gick till Socialstyrelsens huvudkontor och sa att de inte skulle gå iväg om inte beslutet togs bort. Socialstyrelsen sa att de hade rätt. Efter några månader ändrade de beslutet och homosexualitet klassades inte längre som en sjukdom. Sverige blev ett av världens första länder att ta bort sjukdomsstämpeln på homosexualitet. Vill du veta mer om hur homosexualitet slutade vara en sjukdom i Sverige? Prenumerera på vår Patreon för ett helt avsnitt om det. patreon.com/learnswedishwithlynx. Nu dyker vi ner i Sveriges olika lagar för HBTQ-människor. Relationer. Relationer mellan två personer av samma kön kallas för en samkönad relation. Idag får homosexuella gifta sig i kyrkan i Sverige. Det blev lagligt 2009. Innan dess kunde de ha ett registrerat partnerskap. Det är som ett äktenskap för homosexuella. Det fick bara göras hos en civil myndighet, inte en religiös som en kyrka. Heterosexuella kunde inte registrera partnerskap. De kan bara gifta sig. Registrerat partnerskap blev lagligt 1995. Den 1 maj 2009 fick homosexuella rätt att gifta sig, precis som heterosexuella. Då fick de gifta sig i kyrkan. Sverige blev det sjunde landet i världen att göra samkönade äktenskap lagliga. Barn. 2003 fick homosexuella rätt att adoptera. De behövde vara gifta eller ha ett registrerat partnerskap för att få göra det. 2005 fick kvinnliga par rätt att få provrörsbefruktning och assisterad inseminering. Det betyder att man befruktar kvinnans ägg utanför livmodern. Då kan kvinnan bli med barn utan att ha sex med en man. You want more content like this? Join our Patreon, where you get transcripts, exercises and more. patreon.com/learnswedishwithlynx.